Jag heter Elvira Anderfjärd och jobbar som musikproducent och låtskrivare. Jag har alltid försökt se det som min typ fördel att jag är ganska så här spretig typ. Spelar typ både piano och cello och kommer jättemycket från körsång. Att så här, okej, så här, hur kan jag typ få alla de här spretiga delarna att typ passa ihop i det jag gör idag typ i en liksom popsfär typ. Och att det har jag tyckt känns ganska mycket jag. Att så här, jag tycker typ det är jättekul att lägga körarrangemang typ som ett instrument istället för att det är ett körarrangemang typ. Och att ta lite av de alla delarna som man ändå kommer ifrån och blanda ner det bara i en poplåt. Alltså jag har ju hållit på med musik hela livet. Men det har varit så himla separat hela tiden för det var bara någon sorts typ drömvärld. Och sen var det, typ på gymnasiet typ så började jag omge mig med liksom nya människor som också var så här stora drömmare typ. Och som också liksom följde dem. Och var lite i den världen och jag var så här, jaha, men ni är ju mina kompisar typ och ni gör det här och jag kanske bara kan göra det. Och så var det som att det bara så här, då gör jag det då. Och det var mitt moment. Alltså jag tror att det viktiga är typ att förstå att det inte riktigt finns någon blueprint typ. I att alla artister är så himla olika i så här, vilken roll de tar i sitt artisteri och hur de är som personer och att typ lära sig att navigera typ hur man får ut det bästa av dem ju. För det är det som är mitt jobb egentligen. Av att liksom få dem att skina typ. Samtidigt som jag ska komma med min kreativitet men också vara redo på att så här, idag kanske jag har en biroll typ. Och ibland måste man vara typ hela det som startar igång en idé och ibland bara så här något lim i rummet typ. Och typ veta då att så här, när ska man backa? När ska man vara så här, nej men idag tycker jag vi gör det här typ. Och det tar bara lång tid. För det är ju människor. Jag tror att det är så klassiskt, liksom ganska ungt beteende i många typ nya musikskapare. I att vilja så här, när man går in i ett rum, att man liksom, målet är att jag ska visa att jag är bra typ. Och att det bästa är om jag går ut från vår session där alla är imponerade av mig typ. Istället för att så här, nej, det viktiga är, alltså ingen ska få en medalj efter vår session. Och så här, men du gjorde bäst melodier typ. Utan så här, det viktiga är ju att alla går ut därifrån och är så här, vilken fin låt. Det här känns jättebra, vad kul vi hade typ. Och att när man väl kanske börjar bli lite mer bekväm i den rollen och vara så här, kunna vara lugn i att säga, men jag vet min position här, jag vet vad jag är bra på och vad jag kan bidra med. Så kan man också börja höja blicken mot andra ju. Och kunna prioritera det. Att så här, nej, det viktiga här är ju att jag vill höja dig. För att det kräver ju ett visst lugn för att inte känna behovet av att höja sig själv då. Typ. Jag har ju valt en roll av att jag vill vara i bakgrunden. Men lite så att så här, jag behöver inte att folk applåderar mig för de ska applådera artisten. Men det var ändå, jag tyckte det var ganska kul. När jag gjorde några remixer eller det var 2 stycken på 2 Taylor Swift-låtar.
Och det kändes typ roligt, inte nödvändigtvis för att att det stod mitt namn helt plötsligt. Men mer att det kändes som att det var ju min vision helt. Och att jag fick välja hur det skulle låta. Och att det där liksom, som jag älskar ju det. Att det är att så här, vi gör något ihop. Och det är din vision och jag hjälper dig här typ. Och tillsammans ska vi hitta någonting typ. Men att det var väldigt kul i att det kändes som att det var bara så här 100% jag. Alltså jag tror att kanske grejen kanske är typ att hitta, det låter så himla sagt, men typ hitta sin grej. Av att så här, okej, vad vill jag bidra med i det här musikklimatet typ? Vad kan jag komma med som är jag typ? Jag hade en sån tydlig bild av att så här, när jag producerar musik då så här, mina inspirationskällor för att producera musik ska liksom vara alltså om jag ska göra en poplåt som låter så här, då ska jag lyssna som inspiration på en poplåt som låter likadant. Och att när jag var så här, att jag bara vänta, jag kanske snarare ska lyssna på något som inte alls låter så. Och kanske också försöka leta i mig själv i har jag någonting som är, om jag försöker göra den här grejen så bara har jag någonting som är där borta som kanske kan platsa i det. Så att det blir någonting, alltså det är ju i liksom det skaviga det blir intressant. Och att hitta då så här, vad består jag av för typ musikaliska bitar typ. Och lära känna sig själv då musikaliskt, att man vet vad man vill komma med typ. Jag tror att den största utmaningen har varit och fortsätter vara att jag tror att om man är en person som liksom har väldigt starkt driv och mycket liksom stora drömmar och som också är liksom kopplat till något kreativt, så är det så himla lätt att den så här klassiska att bli det man gör typ. Och att jag tror att för mig var det viktigt att så här nå den punkten att så här separera och bara okej, vänta, jag kan typ ha ett självvärde och vara bra även om jag kommer hem efter en dag med en jättedålig låt. Eller att folk inte tycker om det man gör just den tiden typ, eller den dagen. Och att kunna känna att så här, ja men jag har typ en identitet som inte är att så här, jag är producent och låtskrivare typ. Och jag är duktig. Och kunna bara tycka att, ja men kunna se dem som två separata saker typ. Det har varit svårt men också så himla viktigt. Men jag tror ändå på senare år att jag har landat typ mest i att, alltså klassikern, att jag bara jag vill typ ha kul och vara glad. Och så här, det låter så himla så här, woo! Men det är ju så himla mycket i det också. Och jag tror att när jag har det liksom privilegiet att jag ändå får liksom jobba med det här som jag har drömt om så himla länge, och då liksom försöker jag ta mitt ansvar gentemot mig själv typ, att också förstå så här, hur får jag det att fortsätta ha kul då och behålla den liksom kärleken till det typ, och inte ta det för givet. Jag har inte ens tänkt på det. Jag borde typ köpa en kul synt. Det borde jag göra. Kanske det.